Hej och hjärtligt välkomna, Peter Esse här. Och nu med corona bara magiskt borta från samhället så är eventen igång igen. Och jag är här i Stockholm för att titta på Samsung Galaxy S22, S22 Plus och S22 Ultra. Och bakom mig har mina andra kollegor i branschen börjat samla sig framför telefonerna. Jag avvaktar lite, kanske ta en... kanske en alkoholhaltig dryck så länge. Och sen så ska vi då kolla på telefonerna. Och vad som skiljer dem ifrån förra året. Och framförallt vad de kostar. Här har vi Samsung Galaxy S22. Och här har vi Samsung Galaxy S22 Plus. 6,6 tum kontra 6,1 tum. Det som också skiljer de här är att peak brightness på plussen här är på 1750 nits. Den här är lite lägre. Det delar den med Ultra som vi strax ska kolla på. Och vi får då 50 megapixlar på huvudkameran. Det som vi också har på de här är 3x zoom nu. Förut så var det en digital variant. De är ju otroligt snygga. Den här gröna är helt magiskt snygg. Jag har en fäbless för det gröna kan jag säga. Det finns lite olika färger. Bara flera exklusiva om ni förbokar på Samsungs egna webbsida. Lite fult emot återförsäljarna, det ska medges. S22 Ultra med sitt elaka baksida här, det vill säga med sina nästan ansiktsliknande baksida. Det är 108 megapixlar. Den kan dock använda dess fördelar ihop med 12 megapixlar för att skapa den bästa av båda värdena. Mycket handlar om när man presenterar dem är att den kan ta många bilder, kasta bort de andra, de som inte är bra, och sen använda de som är bra. Detta gäller också filmning på den där man använder flera olika frame rates, frame per second, för att få in mer och mindre ljus. Just för att kompensera mörkerljus. Då. Alla de här funktionerna inklusive ett nytt RAW-format. Och det faktum att man i ny Pro-läge kan använda alla de olika kameramodulerna att ställa in. För att vara bara huvudkameran, det gäller alla varianter. Vi har också slutligen S Pen på de här. Det är ju istället för Note-serien som då är nedlagd. En annan sak som alla de här har, det är bättre bildstabilisator när vi filmar på språng, tackar vi för. Priserna för Samsung Galaxy S22 börjar på 9,7, S22 Plus 11,7 och Ultravarianten strax söder om 14 000. Och med det tackar jag för mig. Hoppas du tyckte det här var intressant. Ge i så fall en tumme upp. Prenumerera så du inte missar när jag ska recensera de här sen. Ha det bra, så hörs vi och syns vi. Hej!